Vi vet att Riksbanken bedriver penningpolitik, men om vi skulle gå in på det lite mer. Vad är egentligen penningpolitik och hur påverkar det mig? Jo, penningpolitik handlar om att Riksbanken styr över styrräntan som i sin tur påverkar inflationen. Men varför gör ni det? Jo, enkelt uttryckt kan man säga att genom att ändra styrräntan så försöker Riksbanken påverka aktiviteten i ekonomin så att inflationen blir 2%, vilket är vårt inflationsmål. Ekonomin består lite förenklat av hushåll och företag. Hushållen erbjuder sin arbetskraft och sina sparpengar till företagen och bankerna. De får i gengäld lön och ränta tillbaka. Företagen säljer varor och tjänster till hushållen. Hur mycket varor och tjänster hushållen vill ha beror på vad de kostar. Ju högre priser, desto mindre konsumerar hushållen. Motsatsen gäller för företagen. Ju mer de kan tjäna, det vill säga ju högre priser de kan sätta, desto mer vill de producera och sälja. Någonstans möts dessa två och priserna hamnar på en nivå där hushållen efterfrågar lika mycket som företagen producerar. Riksbankens jobb är att hitta en jämvikt där priserna stiger med 2% per år genom att påverka aktiviteten i ekonomin med styrräntan. Varför då? Jo, för att hålla inflationen låg och stabil. Hög och varierande inflation, det skapar osäkerhet. Hushåll och företag, de vet inte vilket pris som är det rätta att betala. Och de vet inte heller vilket pris de ska sätta på sina varor eller sitt arbete. Företag, de kan också tolka stigande priser som att efterfrågan ökar och då producera mer. För att sedan inse att det berodde på att alla priser i ekonomin har stigit. Det blir svårt för företagen att planera. De kanske inte vågar satsa på att anställa nya medarbetare och det försämrar i sin tur den ekonomiska utvecklingen. En annan nackdel med oväntat hög inflation är att anställda vars löner förhandlats för flera år framöver halkar efter inflationen. Och då stiger deras löner inte lika snabbt som priserna. Men det är inte heller bra om inflationen blir allt för låg. Då ökar till exempel risken för deflation, det vill säga att den allmänna prisnivån faller. Och det har historiskt sett visat sig vara problematiskt. Dessutom blir det svårare för penningpolitiken att motverka lågkonjunkturer. Men om vi sammanfattar då. Riksbankens bästa bidrag till att ge oss goda förutsättningar för en gynnsam ekonomisk utveckling är att försöka hålla inflationen nära målet på 2%. Eller? Ja, precis så är det. Men hur gör ni detta rent praktiskt? Direktionen träffas flera gånger per år i något som kallas penningpolitiska möten. Då beslutar man vad styrräntan ska vara och det gör man baserat på prognoser för hur ekonomin kommer att utvecklas de kommande åren. Och precis som med vädret, ni vet hur det är med prognoser. Man kan inte riktigt veta exakt hur det kommer bli långt i förväg. För att göra prognoser över den ekonomiska utvecklingen och i förlängningen inflationen analyserar Riksbanken bland annat hur produktionen och efterfrågan förändras, hur arbetsmarknad och lönebildning fungerar och hur läget ser ut på den finansiella marknaden och vad som händer i omvärlden. Ja, och resultatet av till exempel en räntesänkning, det ser man inte på en gång. Hushåll och företag, ja, men de ökar ju inte sin konsumtion eller sina investeringar direkt. Och det tar ännu ett tag innan priserna påverkas. Eftersom det sen kan ta tid innan ändringarna av räntan som Riksbanken gör får full effekt, måste Riksbanken basera sina beslut om räntenivån på en prognos om vad som händer i ekonomin framöver. Ja, direktionen de fattar ju inte bara beslut om vad styrräntan ska vara i Sverige just nu, utan de gör också en prognos för hur räntan kommer att utvecklas i framtiden, en så kallad räntebana. Och detta är för att alla ska vara med på banan om vilken räntenivå direktionen tror kommer gälla framöver. Ja, för att inflationen ska bli 2%. Nu börjar mitt möte. Okej, tack Marie. Jag har fattat. Jag tror jag förstår att jag ska gå nu. Hej då! Hej, välkommen!